Nu har jag bjudit in skådespelaren Leif André som spelar överallt. Håller jag på att säga. Han spelar, kommer att turnera i Sverige höst med en pjäs som heter Leif. som är en fortsättning på den pjäs som gick på Stadsteatern här i Stockholm. Men Nu stundar premiär för Utan personligt ansvar. Lena Anderssons väl lästa och uppmärksammade roman om Ester. Välkommen hit. och Du spelar inte Ester. Nej, jag spelar Olof. Då. Olof Den ja. manliga. Skådespelaren, Skådespelaren mm. Olof Sten, ja. Och Ester väckte ju redan i ä, egenmäktigt förfarande mycket känslor. Mm. Hon är, mm. vet vad hon vill och hon hon vill. är öppen med att hon tar för sig det hon vill ha. och Så vidare. Och så är det väl lite här också med Ester som blev ble handlös förälskad i Olof? Hon blev handlös förälskad, och nästan på gränsen till besatt. ja. Mm. Mm. och vill inleda en relation mm. med honom, med mig. Och Jag blir väldigt betuttad i Ester. Du blir också. Ju ganska känner att du verkligen blir uppvaktad. Ja, jag blir uppvaktad mm. och jag blir sedd, framför allt. Mm. Va? Du kanske får berätta om vem Ester spelas av. också. Ja, Ester spelas av Anna-Lena Everman. Mm. Och sen är det jag, och sen är det sen Rickard Günther som regisserar och mm. Martina Montelius som har dramatiserat. Ja, den här. Ja. Och det är Brunnsgatan 4. Som den... Premier... Den, den lilla teatern Brunnsgatan 4. Ja. Från man 4. nästan ja, sitter nästan som... som du och jag sitter nu. Ja, man sitter väldigt nära publiken. Olof, man måste ju gå in och försöka förstå alla roller. Mm. Han blir uppvaktad. Är det ovanligt som man att bli så enormt uppvaktad av en kvinna? Nej. Det, <laughs> det har du varit med om. Ja, det har jag varit med om. Ja. För Han blir ju så tagen av det. så att han kan ju nästan inte... Stå emot och så kan man säga att han utnyttjar läget? också. Ja, han utnyttjar läget då, för han blir ju sedd. Mm. Otroligt sedd. Mm. Alltså. Nästan lite för mycket sedd mm. av, av Ester. Och, eh, det där tar han ju till sig, och mm. eh, inleder en relation med henne. Men Han vill ju själv bara ha en vänskapsrelation. Mm. ingen sexuell relation. Mm. Är det verkligen så? Tänker jag då, Nej, är så problem. är det ju inte. klart han vill ha en ja. sexuell relation också. de är i i boken så ligger de med varandra också. Men han är gift, ska vi säga. Det kanske vi inte han är gör. gift och har ett äktenskap som är helt stumt, vad man uttrycker mm. det. Eh, han är inte nöjd med sitt äktenskap och det säger han flera gånger. Men ibland vänder han sig och nej, men Ebba, jag har det jättebra. Mm. Vi ska mm. till Rom med oss. Vi ska, mm. vi, jag tycker om att leva med henne. Mm. Så han svänger så här, va? utan personligt ansvar. Ja. Va, vad tänkte du själv när du läste den här boken? För den väcker ju känslor hos alla, både kanske framförallt Ester, men även Olof. Jo, det, till saken jag att jag hade inte läst boken när jag fick så frågan. Nej. Men sen läste jag den. Och nej, det är en väldigt komplex man. och Han ville ha båda kakorna så att säga. Mm. Va? Ja, och äter i bägge skådorna. Det låter inte helt ovanligt när man ser på sådana här otrolighetshistorier. Nej, det är Den ena parten som i Esther tror att nu ska vi leva vårt liv. om du nu har ett tråkigt äktenskap. Här är jag. Jo, alltså. Hon tror ju hela tiden att han ska lämna sin fru. Mm. Det är hennes så här mission. Det är hennes vad hon tror, men han har inga som helst tankar på det. Nej. och där, där blir, det blir det väldigt komplext. Alltså. Men de har ju väldigt roligt tillsammans också. De mm. har ju roligt att ta promenader, massor med promenader. De sitter på kaféer, de sitter och dricker vin, och de dricker massor med vin. Och Fast de det har intellektuella, inte. roliga samtal. Ja, mm. framför allt Ester mm. som är väldigt intellektuell. Mm. Och det, det, det fascineras också jag av, Olof, då, att hon är så otroligt intellektuell. Mm och har så en enorm kunskap, som alltså. mm. inte riktigt jag hänger med men eh, försök, Jag försöker... I... Nästan låtsas? Va? Ja, nästan låtsas ibland. Mm. precis. Alltså, ja. Hur gör man för att förbereda sig för en sån här komplex roll? För Du måste ju både tyck, få honom att vara sympatisk och i vissa lägen osympatisk. Eller så ja. kanske du inte tänker. tänker? Man tänker aldrig alltså att man är osympatisk. Liksom, på det, sättet. Utan det, det, det Jag, jag säger elakheter och är osympatisk men det det är ingenting som jag tänker på att jag ska vara. Elakheter finns det hos människor som, som, utan att, att de vet om att de är elaka. Ja. Det här att utnyttja en annan ja. människa, det ju, på ett sätt kan man ju säga kanske att båda. gör det. Men om vi tar din rollkaraktär Olof, så gör han ju det. För han vet ju att Ester vill där så här. Hon är ensam. Hon har ingen att gå hem till. Nej, hon ligger där hemma ensam. Och Det säger hon flera gånger också. Mm. I pjäsen och i boken. Mm. Och han har ändå ett hem och gå hem till. Så att säga, mm äter middag med sin fru. Och, mm. Som man säger också, vi ska äta middag ikväll. är mm. bara säkert lagat något gott. Och sådär, så att mm. han, är, han är omedveten i hela kursen. Mm. Har du funderat kring det här att lögnen måste man hela tiden hålla i schack? För man kan ju lätt förseja sig. Ja, det, det, som, det gäller delar ha vita lögner. Det, ja, det som jag brukar säga man måste ha en bok mm. där man skriver upp vad man har sagt. Mm. <laughs> det är viktigt, va? För det är väldigt lätt att Jag var hos tandläkaren förra torsdagen. Mm. Alltså. Du sa att du var hos postmassören. Naja, man måste veta vad man, mm. man gör. Mm. Vita lögner, det, det, det har alla människor. Har du levt ett dubbelliv själv? Nej. <laughs> Nej. Du skulle <laughs> inte säga det kanske? Här. Nej, jag skulle inte säga det. Jag var nära på att säga ja, men det säger jag inte. Men lite grann kanske. Ja, ja. Så att du kan förstå det här? Med ja, jag kan förstå det. Ja. Hur, hur ja. insnöjd man blir i en lögn. Ja, ja. Mm. precis. Jo, jag... Jo, jag har gjort det faktiskt, vid ett tillfälle ett par månader som blev lite dubbelt. Men ja. mm. Mm. Du, ähm, du spelar också en pjäs som är döpt efter dig. Det handlar om dig. Leif, ja. ja. Mm. Hur, den har du pratat om här förut, men det är ju rätt ovanligt att man får en pjäs uppkallad efter sig själv. Ja. ja. Väldigt osvenskt. Väldigt osvenskt, och det var inte min idé, utan det var teaterchefen Anna Tackarnas ja. idé. Som sen mm. frågade om hon kunde skriva en pjäs som handlade om mig. Hon känner mig sen tidigare och, Ola Anders Tandberg som regisserade tyckte också att det var en bra idé. och så satt de på och skriva det här. Mm. Hur har det känts? Nu har du ju gjort det ett tag. Och, ja. och Det handlar ju om att du har en väldigt tuff uppväxt. Ja, både och. Åren alltså, mellan 3 och 13 var lyckliga. År. Det är de här lyckliga åren som jag fortfarande kan liksom lukta mig till av lycka. Varför var de lyckliga? Vi ja, var en vanlig arbetarfamilj. Mm. Och vi bodde trångt, men vi hade det bra. Vi hade, det var mat på bordet. Och... Och bra mm, jättefint, relationer. Alltså, ja, ja. Och Sen dog då min pappa, som inte mm. var min pappa, när jag var 13. Och sen blev det ett svart hål. Ja. Mm. Och Det där svarta hålet det är det som eh, du ändå har rört dig kring och använt dig av tänker jag, som skådespelare. Ja, det har jag gjort. Alltså, jag har ju, alltså, haft så, äh, lätt för att, liksom, att inte döma människor. Att inte, att inte se ner på vissa handlingar, såna saker utan kunna ta till sig det istället. Och, äh, jag det till något positivt och konstruktivt framförallt. Var, var, hur gammal var du då? När? När svarta hålet 13, Tretton. Tretton, i en känslig ålder. Tretton och ett halvt. Hur påverkade det dig tror Nu hade jag min simning, jag var ju elitsimmare så jag hade den och fly till hela tiden. kanske måste säga vad det svarta hålet bestod av pappa, som var inte din pappa men som du betraktar som ja, din pappa precis. dog. Ja. Och vad kom istället? Då kom en styrfag in i bilden som inte var snäll. Nej. Ska inte gå närmare på Det Men det, var, det, blev, ju, det blev ju sjukhusbesök och polis kom titt och tätt. Och och så så mm, från att ha haft en väldigt ja, varm ja, och ja. tillitsfull tillvaro. Ja. Vad gjorde det med dig, tror du, 13 år gammal? Jag lärde mig parera. Jag lärde mm. mig att förstå som att nu blir det farligt. och nu är det så, och så här. Och, när jag gick och la mig förberedde jag mig på, hade på tre och saker, för att om man kom och i saker. Så, att det... så du skulle kunna försvara dig? Ja, Gjorde du det någon gång? Vid ett par tillfällen, ja. Mm. Men han var stark. Mm. Du, att lita på människor, tillit och sånt som brukar bli skadat när man är så i beroendeställning men inte kan lita ja. på. Händer det saker där att du har, har följt med dig? Ja, jo, precis. Jag har haft lite svårt att lita på människor i vissa lägen, ja. Mm. Absolut, ja. Och Sen har du de där 13 åren som ändå är rätt mycket att stå på. Som de åren var det. Men som ändå är viktiga år också i livet, ja, oh ja, oh ja. där du kan hämta kraft. Eh, Stadsteatern, Stockholms stadsteater, ja. har varit eh, väldigt i fokus. Mm. Först metoo, eh, mm. tystnadtagning. Mm. Eh, då vet jag att du eh, också var ute och kommenterade. Det var inte så många. som gjorde Nej, jag sa bara en intervju att det får inte bli en, en häxjakt på oskyldiga. Var det Men... bra att få människor vågade, kvinnor vågade berätta? Jättebra, jättebra, mm. jättebra. Har du sett saker så att du kände, det här får inte fortsätta? Jag har varit med om, vid två tillfällen i min karriär, när jag sett manliga övergrepp, verbala. Mm. Sådär, ja. Vad har du gjort då? då? Jag har sagt ifrån. Och vad händer då? Ja, det, ja, det avstannade. För det hjälper? Ja. Mm. Mm. Det har ju talats mycket om den här tystnadskulturen, att ingen säger något. Nej, men det var som Jag fick en, jag fick en förfrågan om, från, en, från Svenska Dagbladet. Och så sa så här... Men hur skulle du reagera? Och Det var precis i samband med den här någon slags jag vet inte om det var badtunneskandal. Så, här så. sa så här... Fast om jag hade suttit bredvid en känd TV4-profil som antastade en kvinna och hon blev chockad, då skulle jag ju dränkt den mannen. Men det ville hon inte skriva. <laughs> Men det är ju samma sak på teatern. Går du fram och nitar en person? Nej, det har han inte gjort. Det, men man måste säga från. Ja, och det räcker ganska långt. Ja, det måste man göra. Det måste man göra. Sen... Och om man hör någonting måste man också ta upp det och fråga så här. Har du gjort det här? Har du, har du sagt så här? Mm. Har du betett det så här? Det är inte så svårt faktiskt. Mm. Det verkar svårt. Och så, nej, det är inte så svårt. Man, man kan också gå tillsammans flera. Då mm. kan du och jag gå fram och snacka med det där. Så. Det handlar inte bara om män, det handlar om kvinnor också så mm. att Maktmissbruk, att man måste... Maktmissbruk. Precis. det, är det. Ja. Mm. Och Sen så inträffade den oerhört tragiska händelsen att Benny Fredriksson först slutade, ja. sa upp sig när det inleddes en utredning. Han ja. ville inte vara kvar. Och Nej. så kom också beskedet om att han hade tagit sitt liv. Vad mm. tänker du? Ja, det var, Det var svårt. Mm. för Han blev ju då utmålad som en av ja, som en sån här chef som var den som skapade ett väldigt svårt arbetsklimat. Ja. Den bilden fick man ju utåt. Ja. Hur var det att arbeta där? Nej, alltså, vi är väldigt många som inte känner igen oss i den här bilden. Väldigt, väldigt många. Och jag har pratat med många kollegor. och eh, Han var ju chef som var chef för massor med människor. Ungefär tusen årsverken per år. Och en chef är en chef är en chef. En chef kan inte vara vän med alla. Det går inte. Han var tvungen att ta obehagliga beslut. Och han var också tvungen att han hade också politikerna över sig, där vi skulle maximera vinsten och effektivisera dit och dit. och saker. Han hade ju hela tiden tryck på sig. också. Han favoriserade stjärnor, för han visste att de drog publik. Ja, mm, På ett sätt, kan man säga det. men det är inte helt fel. tycker jag. Väcker men det väcker känslor? Det kan ju väcka känslor. Varför får inte jag såna saker? Ja, men det, ja... Underhållning är underhållning. Men, det, men för att återkomma, Det finns så mycket att prata om, så vi kunde sitta i timmar. Men, men det som inträffade, som jag också reagerade mot det var den här det var den här kvällstidningen som, som målade upp honom med bilder som var helt fel. Empatilös... Eller styr, styr, med terror, styr med terror. Det är ganska hårda ord. Va? Och få läsa det av de här 44 vittnesmånen som då fick vara anonym också, måste man komma ihåg. Och för att vara också, anonym, De ringde mig också och sa du kan få vara anonym och komma med kritik. Då sa de, jag kan ta eh, anonymiteten och stoppa upp på lämpligt ställe. Jag kan säga precis vad jag tycker. Jag har positiva saker att säga också. Då de var det inte intressant. Då, då, var... nej, då tog de, de inte någonting. med din åsikt? Nej. nej. Så det, det är svårt. Det, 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 det här var alltså det värsta som kunde hända. Det, och det, jag får se... Vi, vi är ju starka på teatern, absolut. Och the show must go. Also. Vi fortsätter spela, men det, det, det är en förstämdhet och ett chocktillstånd. Samtidigt så var du positiv till att människor, kvinnor framförallt, ändå kunde berätta sina historier, absolut. så att det blev slut på det. Ja, ja. Hur är det nu? Hur går man vidare? Nu är det grupper som ställs mot varandra, tycker du? Eller? Det känns inte så. Nej, det är inte. Utan det, tvärtom, tror jag att det blir en, mera, en större sammanhållning också. Mm. För att... Och det, oh, Gud, det här är svårt. men... Det, det har alltid funnits en bra sammanhållning på teatern. Det, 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 det där, jag, känner, jag känner inte igen mig där av, av tidningarna och skriverier. Absolut inte. Och där är vi många som inte känner igen oss. Mm. Sen kan finnas en del som, som känner sig trampade på tårna och, och då har framfört det. Men, nej, men Vi är så pass starka så att vi, vi fortsätter i, i Bennys anda och spelar mm. vidare. Och, och Vad är Bennys anda? då? Spela på. Spela på. <laughs> Spela på. Ja. Eller tillförsikt, som han sa. Vi mm. mm. ha kan väl säga att vara tydliga med det. Metoo handlade väldigt mycket om sexuella övergrepp och ja. sådana saker. Och det är ju ingenting som har varit hopkopplat med Benny Fredriksson. Det är viktigt att säga. Utan Det här handlade mer om en utredning om teatern och hans chefskap. Mm. Och att en utredning skulle tas som tidigt. Ja. Det är en gåta. Mm. Men ni fortsätter spela? Vi fortsätter att spela, och jag spelar också våra drömmarstav på Stadsstaten nu också samtidigt. Just det. Ja, precis. Ett historiskt ja. drama som man också bör se. Ett historiskt drama som man bör se, ja. men, men nu, det som vi ska göra lite extra reklam för är Brunnsgatan. Ja. Ja, och då är det alltså utan personligt ansvar, mm. nu är det den tionde. Nu på tisdag den tionde. Och då blir det. <laughs> eh, sagt, vi vi jobbar in... Vi, vad heter han, förbundskaptenen? Ända in i kaklet. In i kaklet. Ja. Ja. Och lycka till. Eh, spark, kanske man ska säga till dig. Och då tycker jag ni absolut ska besöka denna lilla juvel som faktiskt den här lilla teatern är, som drivs av Maria Mantelius.